Erlend Steinjo presenterar Inte bränn dina händer. Jag måste böta för alla mina känslor. Jag måste gambla för att tjäna fucking pengar. Jag måste kontakta systemets överordnare. Spruta ketchup på min fru och hennes tillhängare. Kom ihop och aktera mina kontakter. Inte att spekulera mina ekonomiska takter. Jag måste elimineras, profileras och gratuleras. Nu ska jag min son på tv och då ska det jongleras. Jag blir sämre och sämre på verb och konsonanter. Som konstantiver, adjektiver och verb. Konfirmanter, diamanter, blyanter, elefanter, profilanter. Lyssna på Erlend, han har lyckats säga. Jag ska koppla dig till min 100 volts adapter. Skriva mycket skit med min penna på vid papper. Du har gjort en stor ripa i lacken. Jag ska personligt sörja för att du missar lappen. Var har det blivit av den gamla hundralappen? Situationen har blivit helt katastrofal. Var har det blivit av den gamla hundralappen? Situationen har blivit helt katastrofal. Var har det blivit av den gamla hundralappen? Yeah.